rättegångsappen.se. Så varsågod då, Klara. Robert, vi har ju precis sett en film från delar av det här ingripandet. Jag tänkte om du kan berätta vad som händer innan den här filmen, det här jobbet ni får och lite så. Absolut. Tack. När jag jobbar med Robin ute i Järva. Vi är lediga, det vill säga vi har inget jobb just då. Vi har gått in i Kista Galleria. Robin ska köpa snus så jag går på toaletten. Sen är vi på väg därifrån och då är det någon allmänhet eller om det var personal på Coop som uppmärksammar oss som att det är en man som stimmar och har sig utanför. Nu är Coop nedlagt, men det är precis vid entrén där i Kista Galleria mot Kista torg. Och då ser vi Dag då, där han står och dividerar med någon personal från Coop. Vi bara ser vad det som händer liksom. Vi ser direkt att den här personen Dag då, han är full och stökig, ordningsstörande. Så vi ser åt honom att gå därifrån. Vi har inte någon misstanke om att det har skett något brott inne på Coop eller dylikt, utan han blir avvisad från gallerian i och med sin ordningsstörning. Inte mer med det. Vi kliver ut. Vår bil står ju parkerad där ute också på Kista torg. Vi går med och jag vet inte om vi pratar med Dag, men där och då är det ju lugnt liksom. Han är inte arg på oss eller på något sätt. Och jag säger att jag märker att han är berusad, frågar om han vill åka till bas. Vi erbjuder skjuts liksom, i och med att han är berusad där mitt på dagen. Han tackar ja och vi tänker att vi kör han till bas då. Bas eller Sankt? Sankt Görans, beroendeakuten. Ja. Det var hela planen. Erbjuda honom transport för att han själv ville ha hjälp till Sankt Görans, till bas. Och precis när vi står där vid bilen, vi ska i princip sätta Dag i bilen, då bara händer det någonting och han bara ändrar och säger: jag ska knäcka din näsa från ingenstans. Och då flyger jag och Robin på honom direkt och bojar honom då, sätter handfängsel på honom för att kom från en blick från klar himmel, det bara eskalerade från ingenstans. Det blir ju lite stimmigt där vid bilen innan man ser kameran. Som man kan göra med en person som inte vill bli frihetsberövad. Och han skriker och stojar. Det som är, som inte jag kommer ihåg den här händelsen så speciellt också, det var att han skriker Sieg Heil på torget men kallar oss för rasister. Jag vet inte om vi skrev det, men det är någonting som jag kommer ihåg i alla fall, som var speciellt, när jag fick inte riktigt det att funka i mitt huvud. Sen får vi in Dag i bilen. Jag sitter bak med honom och jag och Robin pratar och ber honom sätta på kameran, för jag känner att det kommer eskalera. Jag ringer ju samtalet till vår stationsbefäl, säger att vi kommer in där och det är jag som sköter kontakten över radion med kollegor. Jag ropar ut på vår interna kanal, alla vi som jobbar i nordväst här, Solna, Järva, Vällingby etc. Om att vi behöver stöttning när vi väl kommer in på Solna polisstation, för att han är så pass våldsam och stökig. Då är Edvins patrull som svarar, eller det är de som i alla fall kommer och hjälper oss när vi väl kommer till arrestintaget. Jag sitter ju där bak, eller jag sitter mer på Dag hela resan. Han försöker ju sparka Robin flera gånger. Robin sitter ju som förare och jag får ju säga åt honom att sluta. Att han ska lugna ner sig, men det går ju så där. Ja, det är väl det han bråkar hela transporten in. Jag sitter ju inte i bilen, utan jag sitter ju på honom. Och håller ner honom, jag trycker hans huvud mot fönstret. Jag sätter mig på hans ben för att det... Ja, hade inte jag gjort det så hade det kommit iväg sparkar på något sätt. Det var det enda han hade att kunna göra, det var ju att kunna sparka. Det är svårt att hålla koll på allt liksom. Vi kommer in i arresten. Där möts vi av Edvin och jag tror hans kollega Petra kanske det var. Det blir avvisitering och vi får ta han i cellen i och med att han är så stökig. Så då får vi klä av honom i cellen, hålla i honom. Och
då har jag ett minne av att Edvin ropar till någonting, att han försöker bita honom eller att han säger aj eller någonting sånt. Jag vet att jag och Edvin pratade, eller han nämnde det till mig efter i alla fall. Ja, och efter det så var väl det klart. Mm. Ja, men du har berättat utförligt. Bara någon fråga kring det som händer i bilen, för kameran är ju riktad framåt. Mm. Man ser vid några tillfällen att det skakar till. Mm. Vet du vad det beror på? Är det bilen som kränger eller något som händer? Nej, men Dag sparkar ju mot förarsätet och han träffar väl liksom baksidan av förarsätet. Eller den här vi har som en liten skiljegrej som sitter i, ja det var en V90 tror jag vi åkte, som sitter mellan liksom förardelen och bakdelen. Den är inte alls hög, men han kanske sparkar till den också. Okay. Så gör så att det rör sig. Mm. Och var sitter han någonstans i baksätet? Höger bak. Mm. Okay. Och när du säger att du sitter på honom, hur menar du då? Jag ligger på honom och brottas hela tiden, så jag ligger och försöker trycka ner honom, trycker honom mot sin dörr. Hans ansikte, nu säger jag inte att han försökte, men jag vill inte att han skulle spotta på mig eller dylikt heller, det hände ju. Mm. Och du har berättat att han sparkar mot liksom, förarsätet och framåt, och så gör han någonting annat med kroppen. Eftersom ja, han kränger ju kraftigt, han försöker ju ta sig loss. Jag upplevde inte att han sparkade mot mig, för det gick inte, för jag satt ju liksom på hans lår, men i hans tillstånd så var han ju stark. Och han sparkade ju mot Robin, eller där Robin satt flera gånger, så. Bra, då har inte jag någon mer fråga till dig, Robert. Tack. Yes, tack. Tack, advokat. Har du någon fråga? Nej, tack. Nej, då är förhöret slut. Så, varsågod, åklagare. Tack. Du får gärna göra på samma sätt, Robin. Berätta kort vad du minns innan det vi ser på filmen. Och sen liksom färden in, så ställer jag lite frågor sen. Ja, men jag och kollegan Robert, vi ska... inte i Kista galleria. Han ska kissa. Jag behöver köpa snus. Och det är en personal på Coop som påkallar vår uppmärksamhet om att det är en man som de nekar att komma in för att köpa öl. För att han är för berusad. Så att vi går och pratar med honom. Och ja, förmedlar liksom att ja, men det här är inte en plats för dig att vara på, utan du kommer få, du avvisar från den här platsen. Sen fortsätter vi samtala utanför. Där det erbjuds. Jag vet inte om det är jag eller om det är min kollega Robert som erbjuder mig att ja, men vi kan åka till. Köra dig till Beroendeakuten på Sankt Görans. Vilket mottogs. Och allt var jättelugnt. Så att... vi går rätt så det är lugnt upp till bilen. Kollegan Robert går ju med den här mannen. Och jag går fram till passagerarsidan där fram för att dra fram sätet så att han kan kliva in på plats med benen. När jag böjer mig ner så hör jag att jag, den här mannen säger till Robert, jag ska knäcka näsbenen på det. Då släpper jag det, kliver upp. Vi tar skuldgrepp och sätter handfängsel. Och sen så får vi in honom i bilen. Och, men då har det, han har ju liksom vänt på en femöring. Det, från att vara trevlig, liksom vilja ta hjälp och till att nu skrika. Ja, massa okvädesord om Hitler och liksom ekat över hela torget. Men initialt så är det ju det är mycket verbalt. Vad jag märker är ju att jag har fokus på körningen. Men när vi kommit ut en bit så märker jag att nu börjar simma ännu mer, att vi behöver stöttning. Det är redan klart att vi ska åka till polisstationen och inte till Sankt Görans. Så att då väljer jag att slå igång blåljusanordningen så att jag kommer fram lite fortare. Och under färden när vi har kommit ut från Kista så känner jag ju liksom att det börjar komma sparkar i ryggslutet. Jag har haft min arm så att jag kört med en hand initialt. Så att jag har haft min högra arm på
mittkonsolen. Och jag känner ju att det kommer liksom ryckningar från att jag får liksom sparkar. Och så att till slut så bara, men jag flyttar upp den. Så att jag håller med två händer på ratten. Och sen så, men det här fortsätter ju konstant hela tiden. Jag hör ju liksom hur Robert försöker lugna ner och att det är, men det är simmigt. Och det kan inte få ner mannen i ett dämpat läge, utan han konstant fortsätter. Det spelar ingen roll hur verbal man försöker vara mot honom. Och sen så kommer vi in till resten. Och där, jag kan säga att det här är ett tag sedan, så jag kommer inte ihåg där om jag är med inne i cellen eller om jag är utanför. Yes. Och de här sparkarna som du beskriver, är det en eller flera? Flera. Mm. Okay. Tills jag flyttar upp mina. Okay. Tittar du bak och ser vad som pågår i baksätet? Ja, men det, jag för mig att jag kollat bak liksom hur Robert är i förhållande till hur, mm. För det baserar sig också på att han är obältad, så jag kan inte heller driva på allt. Är Robert obältad? Ja, okay. Det säger han i filmen också, att han åker obältad för att han måste ju kliva på och sätta sig på den här mannen. Yes. Då är jag nu. Tack så mycket. Advokat, har du? Nej, tack. Nej, då är förhöret slut. Så varsågod, åklagaren. Tack. Vi har förstått att du kommer in i skedet på polisstationen, Elin. Kan du berätta vad du får för ingångsvärden och sen vad du ser helt enkelt? Jo, vi befinner oss i polisstationen, jag och min patrull. Och vi hör över radion hur Robert ropar att de kommer in med en stökig lobb. Att det kommer bli brottning. Mitt minne är att vi är två patruller som ställer upp i arresten. För att vi hör på Robert att detta är extra stökigt. Särskilt när han säger att det kommer bli brottning, så reagerar man ändå på det. Att det här är en stökig situation helt enkelt. Mm. Dag kommer in och vi bär in honom till en arrestcell för att avvisitera honom där direkt i cellen. Det gör man, en person gör väldigt mycket motstånd för att kunna ha den liggandes på mage i säkerhetssyfte helt enkelt. Jag hamnar på höger arm vid avvisiteringen. Jag har väldigt svårt att få armen att vara rak. Jag drar sig till den flera gånger, den kämpar emot och vi behöver ha armen rakt upp för att få av tröjan, för vi ska dra den över kroppen. Och i det läget så får jag hjälp av en kollega som håller i handen och samtidigt sätter jag knät ovanpå armen. Och när jag gör det så känner jag helt plötsligt hur tänder sitter runt mitt knä. Och då reagerar jag direkt med att ta tag i armen och trycka bort huvudet ner i marken. Som sagt, det var ju ett tag sedan den här situationen, men jag säger någonting. Jag tror det då jag säger, han försökte bita mig. Men vi får hjälp där i den situationen i alla fall och får av tröjan för att sen kunna lämna. Du säger att ni bär honom till en cell. Ja. Vad beror det på? Att han gör så mycket motstånd helt enkelt. Ja. Och hur gör han? Är det något du kan beskriva? Han har ju handfängsel. Mm. Jag tror inte han... Nu minns jag inte exakt här. Han gör, men det är ju kränga med kroppen liksom som gör. Okay. För det är ju handfängsel på, så han kan ju inte riktigt slå och sparka på det sättet. Mm, jag förstår. Har man fängsel bak eller? Ja. Mm. Okay. Och hur många är det som bär? Det vågar jag inte svara på. Nej, okay. Men det var två patruller som kom liksom, och hjälpte till i arresten. Ja. Och den patrullen som kom in. För jag minns också att min kollega Petra var där, men jag var inte i patrull med Petra. Så jag vi är minst två patruller där. Okay. Är man två i varje? Ja, minst. Man kan vara tre ibland. Okej, okay. Jag förstår. Och det är när du är där vid armen då? Ja. Och var är hans huvud liksom då? Alltså han ligger ju på magen med armarna uppåt. Okay. Och vi försöker dra armarna raka för att få av tröjan. Så huvudet, tänkte jag så helt enkelt. Så det är mitt knä här. Okay. Och då vänder han väl sig om och biter emot. Då förstår jag. Okay.
Och du beskrev att du känner tänder. Det är mitt tydligaste minne. Okay. Att det är verkligen tydligt att det är tänder som sitter mot precis knät eller precis ovanför. Okay. Så. Jag förstår. Och vad har du på dig? Har du uniform? Jag har uniform på mig, ja. Bra. Och det är du som tar bort hans huvud? Ja. Och säger därefter vad som har hänt. Mm. Då har jag förstått det. Ja, men då har inte jag några frågor. Tack. Tack, advokat Aru. Nej, tack. Nej, inga fråga. Då är förhöret. Ska sätta på inspelningen bara. Då, kan du börja kanske någonstans där i Coop, i Kista galleria? Ja, alltså det här med kameror som finns och inte finns. Och det vore jättebra om man kunde använda dem. Tänk om vi kunde ha sett alltihopa. Kunde den inte ha varit på från början? Så vi kunde ha sett. Det är nästan precis, speciellt första vittnen, vad som händer. De är inte påkallad av någon annan än mig. Och det första vittnet sa att vi blev påkallade av allmänheten. Jag var den allmänheten. Andra vittnet fick på något sätt att det var någon från Coop som påkallade deras uppmärksamhet. Så var det inte. Så här var det. Jag var inne på Coop. Och hittade inte någonting att köpa. Det var regnigt. Det var trist. Och jag ville köpa någon chokladbit eller någonting. Men det fanns ingenting. Och så jag gick ut. Och efter kom det en Coop-anställd. Och var ytterst obehaglig. Anklagade mig för att vara en tjuv. Och sa att jag hade stulit. Och jag hade någon plastpåse med någonting i. Och jag sa nej, jag har inte tagit någonting. Här. Men det räckte inte med det. Han blev hotfullare och hotfullare. Och liksom... skulle liksom hålla på och kolla igenom alla mina fickor och skulle tafsa på om allt möjligt. Jag kände mig väldigt victimized och det var obehagligt. Så tittade jag så här och då ser jag precis som de beskriver. De kom gående, den ena hade varit och köpt snus, den andra hade varit och gått på toaletten. De hade ingen aning om någonting. Så jag, hallå, där är polisen, kan ni hjälpa mig här? Den här Coop-anställda anklagar mig för att ha stulit här inne på Coop, vilket jag inte har gjort. Kan ni börja sluta jäklas med mig? Ja. Och då försvann den där Coop-anställda. Och de sa att jag var berusad, höll jag med om. Och sa att jag skulle åka till Sankt Görans. Jag ville gärna åka till Sankt Görans faktiskt. Jag har ett så förfärligt jobbigt med livslång depression och sånt där och dystemi och ADHD och allt möjligt. Och jag ville gärna åka till Sankt Göran och prata med någon doktor, speciellt om att kunna få hjälp med den här medicinen. Jag trodde fortfarande att jag kanske skulle kunna få någon medicin av den där. Ja, i alla fall. Men sen så börjar de i alla fall och slåss liksom och vrida på armarna och höll på. Och jag har varit förbannad. Och nu kommer den här, precis när de har argat upp mig genom att ovänliga och onödigt våldsamma helt enkelt. Och håller på med sig med fingrarna och ska göra så att det ska göra riktigt ont och allting. Då blir man ju förbaskad. När man hör den här, jag är förbannad utav helvete. Det är jag som är offret här. Det är jag som har blivit illa behandlad. Så kommer faktiskt polisen. Och tack och lov. För den där jävla Coop-gubben, han anklagade mig för att han var helt övertygad om att jag hade stulit någonting från honom. Det hade jag inte gjort. Varför skulle man får väl bädda som man gör sin säng på morgonen, får man väl som man bäddar får man ligga. De lyckades med sitt någon jävla våldsgrej eller någonting och skulle jag kommer inte precis ihåg någonting, men det var med att hålla på att vara hårdhänta och så där. Och då när man hade fått liksom och vi hade blivit ovänner istället. Då sätter de på kameran. Så vi får se. Ja. Vad ska ni ha de där kamerorna? Kan ni inte ha på dem hela tiden? Prata med mig istället. Ja.
Det vore bra om de kunde ha på dem hela tiden. Är det så svårt? Det går inte åt någon film. Det är digitalt. Det kan ju gå runt liksom. Så man hade hela tiden continuous. Tänk, då kunde vi så att det var så det var. Ja. De beskrev ju att de var där. De hade inte blivit påkallade. Det var ingen från allmänheten. Jag hade inte betett mig illa på innan. Jag var ganska berusad. Och jag var ledsen helt enkelt. Från början. Och sen så kommer den där otäckningen på Coop. Och sen så ska de hålla på. Först sa jag, nej men han har ju inte tagit någonting. De kollade liksom att jag... Det var okej att de fick... Ja, nu var det bra sen. Nej, då skulle de börja med någon, såna här chokeholds och allt möjligt. Som de gör. Och vad heter det? Använde, var liksom... onödigt mycket våld när vi skulle liksom gå till bilen och skulle in i bilen och alltihop. Ja, och då var jag förbaskad. Vem blir... jag menar, kolla på den där tejpen. Jag är rosenrasande. Varför blev jag det? Ja, berätta nu. Det var svårt att vara. Vad händer där i bilen sen? Vad händer i bilen? De har ju, och sen får jag höra att jag ska inte ens åka. De har ju knixat med nyckeln och liksom armarna och allting. Så gjorde ont sig i helsike. Och du hör ju vad som hände. Jag skällde på dem. Och sen får jag höra att jag inte ens ska få åka till doktorn alls. Utan de ska... Ja. Och sen när du kommer in till stationen, vad händer? Sen in till stationen, de har ju, jag är ju förbannad som 17. Och vad ska de göra så dåligt jobb för? Vad ska de vara så jävla taskiga mot mig för? Hade de skött lite så hade ju allt gått bra. Men man hade kunnat låta bli och hålla på och försöka bryta handleden av en när de ska sätta på handklovar och sånt där. Tack. Ja. Frågar du frågor? Mm, tack. Dag, du sa att du var ganska berusad. Ja, det hörs ju. Jag hade druckit flera öl. Flera öl, ja. Och hur är dina minnesbilder från det här tillfället? Är de bra eller? Ja, de är utmärkta. Ja, du minns allt. Ja. Mm. Vad bra. Men jag förstår det som att du träffar de här två poliserna där vid Coop i alla fall. Och att... Ja, jag fick syn på dem. Mm. När den där precis. Äckliga Coop-gubben höll på att tarra mig. Just det. Och vad var anledningen till att ni sen inte åker till Sankt Göran? Vet du det? Ja, det vet jag inte. Jo, de hade ju, alltså, jag fick ju höra där i bilen efter att de hade liksom försökt vrida sönder och så skulle jag ont med handklovarna och allting. Mm. Så fick jag höra att jag skulle inte få åka till Sankt Göran. Och du förstår inte, du vet inte varför då? Nej. Okej. Du är åtalad för några olika saker. Dels har ju Robert berättat att du har sagt att du ska knäcka hans näsa. Är det någonting som du har gjort eller som du minns? Men det skulle väl ha hänt då i bilen där. Sa jag det av alla svärord och allt som jag öste ur mig där? Sa jag att jag skulle säga att... Nej, det händer innan kameran går på. Så. Jaha, ja. Mm. Alltså, det händer det naturligtvis. Så händer det innan. Är det någonting som du har gjort? Har du sagt så? Ja, jag tror faktiskt det. Mm. Precis, ja. Mm. Och vet du när du gör det då? Ja, när de försöker vrida sönder handlederna på mig. Okej. Och är ni i bilen eller utanför bilen då? Vi har inte, det, att jag sa liksom, vad fan jag ska att jag liksom, men jag står ju där i hängfäng, vad fan så där, och så, då sa jag någonting med att jag skulle liksom bita han i näsan eller något sånt där. Att jag skulle bita han i näsan tror jag sa faktiskt. Mm. Inte knäcka näsan, jag ska bita han i näsan. Man har, ja, men, ja. Jag får mig att det var så att jag sa någonting med näsan. Jag får mig att jag ska bita i näsan. Mm. Mm. Om man står så här och inte så här, jag ska bita i näsan, sa jag. Något om näsan? Ja, det tror jag. Okay. Ja. Och du gör det för att du blir arg? Förstår ja, det gör ont. Ja. Och jag var ledsen till att börja med. Ja. Och det, på något sätt när den där äckliga Coop-gubben märkte det och kände det och liksom skulle trycka ner mig på något sätt. Mm. Och sen ska de börja spöa mig. Mm. Det är klart att man blir förbannad om man blir illa behandlad och åker på stryk av government workers.
Och sen så kommer ni i alla fall in i bilen, det ser vi ju på men att du är. Och det, där är det ju inte så lugnt. Det, nej, jag är ju rosenrasande förbannad. Jag förstår. Polisen har ju beskrivit att du sparkar med benen där mot för... Ja, jag, du ser, du skakar alltihopa. Jag ställer till ett helvete för dem. Okej. Okay. Sparkar du då som de beskriver mot föraren? Sitter inklämd i bakbilen så här. Och jag vet inte 17, jag kränger med kroppen och, och gör så mycket rörelse jag kan. Okej. Okay. Och var träffas sparken då? Jag vet inte. Nu hade jag inte fot, jag hade fotbojor på mig också tror jag. Hade jag inte? Det är ingen som har berättat det, det kan jag inte svara på. Men då förstår jag, du säger att du kränger med kroppen och gör så mycket rörelser du kan. Och vad är orsaken till det, eller varför gör du så? Vad är orsaken till det? Vet du det? De har retat upp mig. Och varit taskiga helt utan anledning. Det är anledningen. Okej, jag förstår. Och sen kommer ni in till Solna polisstation till slut, kommer du ihåg det? Ja. Hur går det till då när du kommer fram och de öppnar dörren där? Ja, det är samma, de håller på och brottas där och de är tre stycken och göra handfängsel på med allting och det är liksom ett tumult där ihop. Om det är en åsna eller en häst eller en människa eller en slav eller vad fan som helst, de ska hålla på och sparka dem i arslet och slå dem i huvudet med en sjökydda, så kommer de nog att liksom reta upp den där hästen eller den där fåret eller den där människan eller vad det är. Stämmer det att du gör så där som till exempel Edvin berättar, att du kränger och inte vill vara stilla med armar och med kroppen och så? Ja. Ja, okej. Okay. Du är också åtalad för att ha försökt bita Edvin när du ligger där på mage och ska avvisiteras. Kan du berätta om den händelsen? Ja, visst. Jag ligger på mage och försöker bita honom när de sitter på mig. Och jag har handfängsel på mig bakom och de sitter på ryggen och då försöker jag bita honom. Hur ska det gå till? Han har beskrivit att han känner tänder mot sitt knä. Är det någonting som du minns eller som du har gjort? Nej, tänder mot sitt knä. Jag har inte en chans. Jag har inte... Ett knä är så här stort. För då nej, jag höll inte på att bet i hans knä. Vad gjorde du då? Jag fick väl tänderna intryckta av deras våld. Deras övervåld. Så fick väl kom in i hans knä. Okej. Okay. Det är som ett gytter där. Det är liksom en brottningsmatch. Med fyra personer. Och jag ligger på botten där. Okej. Okay. Du hörde ju själv han beskrev. Ja, jag hörde. Han fick... Men du menar att det inte gick? Nej, jag hade inte någon möjlighet att bita honom i något knä. Men som de sitter på mig på ryggen, på benen, håller på och böjer på benen, på ryggen. Och då sitter han där på vad heter det? Jag har inte någon, att jag bet honom eller någonting, men det är ju massiv kontakt hela tiden. Det är ju liksom en brottningsmatch där. Jag förstår, men hur menar du att hans knä ska ha kommit mot din mun om du ligger så här? Ja, till exempel om jag ligger så här och han är framför här, då kommer hans knä här. Det var inte det han beskrev, det är därför jag undrar hur du kommer ihåg. Han beskrev ju att han var vid höger. Ja, alltså precis varenda sekvens i den här brottningsmatchen in på där. Jag kommer bara ihåg att de var tre stycken och det var jävla vad tog i liksom för att få det här. Försökte och liksom ruffa upp mig så mycket som möjligt. Och ja, men då förstår jag vad du menar har inträffat den här dagen. Tack. Ja. Tack, advokat. Har du frågor? Nej, tack. Jag har inga frågor. Tack. Då är... Så, varsågod dag. Jo, det var så här. Att lilla dag flyttade till USA. För jag tyckte det var ett himla bra land. Det visade sig att det var fler som hade gjort samma sak. De sa, oh, I see. If you can't fire them, join them. Och det visade sig vara ett land av immigranter endast. Och det tycker jag är väldigt bra. För det är väldigt många olika sorter. Väldigt många olika
uppfattningar, religioner, och det tyckte jag var en mycket trevligare värld för att jag bodde där i 24 år. Som immigrant naturligtvis. Jag är alltså då utvandrare från Sverige och är invandrare i USA. Jag bodde oftast i jag gick i skolan där i Salt Lake City. Där var det inte så mycket in. Det var det är mormor, men alltså jag bodde i Los Angeles och speciellt i såna här spanska de barrio, de spanska neighborhoods och asiatiska och så vidare, och det tycker jag var en jättebra grej. Sen var det så tyvärr att hela landet USA gick åt pipsvängen, men det kan vi inte prata om. Ja, det var väldigt synd. Man kan säga att USA finns inte längre, och jag kunde inte stå ut med att vara där av många anledningar, för allt hemskt som hände och allt hur konstigt det blev. Men det började egentligen med 9/11, och sen så var det en viss president som satte sig ner och sa I don't think this is such a good idea, and then he signed Homeland Security Act into law. Och sen så fick vi reda på det under 2012. Han gjorde det i februari, vi fick långsamt reda på det, och det hade blev väldigt konstigt. Jag flyttade då, utvandrade igen, och nu blir returning expat to Sweden i 2014. Det blev så lyckat att jag fick en lägenhet i Rinkeby. Jag vet inte om det var... Jag tror det var hon som fixade något med helt enkelt. Där kommer hon nog att trivas. Och det gjorde, visade sig att jag gjorde. För det känns lite grann som att vara i USA. Det är till exempel en... Man kan helt lugnt säga att precis som i USA är Rinkeby a nation of immigrants. And Rinkeby är en secular state. Sweden is a non-secular state, but Rinkeby, där tror man på Gud. Och där har man god mat och community, och jag älskar att bo i Rinkeby. Jag tänker inte flytta därifrån. Jag kommer väldigt bra överens med vad heter det, alla de andra invandrarna. Och jag åker till, ja, så är det med det. Nu var det så här en dag att jag satt och kollade på TV. Och när det kom commercials, då det kommer med vissa jämna mellanrum. Du vet, man kollar och så är det commercial. Så gick jag upp i köket och så såg jag att de hade pulled over en stackars svart kille där. Precis utanför min balkong. Vad har han gjort för fel? De anklagade säkert han för att ha vad 17 som helst. Ja, sen ska jag, när programmet fortsätter igen, så sätter jag mig och kollar på det. Och sen så blir det commercial igen, långt senare. Då är de kvar fortfarande. De har den där stackars killen där fortfarande. Ja, jag går ut i köket igen och sen så är det commercials. Och sen så fortsätter TV-frågan en gång till. Och då blir commercials en tredje gång. Och nu är de där fortfarande. Och då har jag sett hur de håller på och... grejat och juxat. Jag började fundera. Först tyckte jag bara, stackars han, eller men vad har hon letat dem efter? Hon sökte igenom hans bil om och om igen, den där tjejen. Jag tog film själv på det, och jag började tänka, ja, vad kan hon vara, de letar efter en knappnål eller nej, det måste vara en halv knappnål tror jag. Eller nej, de kanske tror att de har hittat Jack the Ripper, världens första. Men det är inte säkert, han kanske aldrig fanns. Och jag liksom, men samtidigt, det var ganska fult, va? För att, liksom, vad ska han sitta där hela dagen? Vad har han gjort för någonting? Var han bankrånare, eller var han en fugitive from the law, eller någon mördare eller något sånt där? Då kommer de att stuva innan. Om han hade gjort en trafikförseelse, då kunde de ha skrivit den där böten vid det här laget. Men de håller på där och letar igenom hans bil. Han får sitta där timme efter timme. Vad är det på en eftermiddag med nästa? Jag menar, han har alltså blivit... pulled over, det kallas ju driving while black, it's called. Om du liksom är svart och kör på det så här, driving while black, but in a black neighborhood. And then they're gonna keep this kid like there all afternoon. What about if he had somewhere to go? What about if he had like... Jag förstår, du blev upprörd. Ja, visst. Men vad hände sen?
Då börjar jag kritisera poliserna. Och säger en annan sak om deras klantiga arbete. De står ju mitt i vägen. Det här är på Rinkebystråket. Jag bor ju precis. Det är tre bussar som går genom Rinkeby. Det är enda gatan som går. Det finns en ringleder runt Rinkeby. Och så finns det en gata där alla tre bussarna går. Den är inte så bred. Det är två filer. En i vardera riktning. De har ställt sig precis där. Står i vägen för bussarna. Han blir fullständigt utskämd. Tänk, de allra flesta ungdomar i Rinkeby är väldigt fromma och väldigt trevliga. De tar mindre, alltså man märker ju om du går och tittar själv, det är sant. Och den statistik som finns till gå, du vet Sverige om att de är inte annat än mer välartade, mer fromma än andra ungdomar faktiskt. Först kritiserade jag poliser och deras arbete och det där. Vad letar ni efter det? Liksom, och skämtade lite om det där. Och sen och de bara ignorerade mig fullständigt. De kunde jag, nej, hörru, nu ska du sluta. Och vi håller på med viktigt polisarbete. Men det gjorde de inte. De bara nonchalant. Nej, de höll på med någon slags uppvisning där. Liksom. Det förstår man ju. De skulle liksom statuera några exempel mot den här i alla fall. Ja. Och jag hade kritiserat dem och liksom drivit med dem och hur klantiga de var att de inte kunde hitta någonting. Hur många gånger ska de söka igen den där bilen? För hon jag såg en flera gånger liksom satt på förarsätet och leta under mattan, leta här uppe och så här och säger ja, och sen så blev jag alltså argare och argare och helt enkelt alltså höra den där skiten som på radio och alla konstiga grejer om förföljelse mot de här ungdomarna bara för att de är med i en gäng eller någonting. Gäng är en generationsfråga. Och de allra flesta gängmedlemmar är välartade. 70% of gangbangers in LA have full-time jobs. Ja, lyssna på radio och se på TV och de hittar på och den här otäckningen som ställer till det, den här Stefan Löfven sa jag ska skicka militären till Rinkeby för att göra slut på eländet. Ja, kan vi fortsätta lite? För ja. Jag förstår att du är upprörd. Ja, ja visst. Men det är det. Ja. På slutet där så blir jag mer och mer oreal. Och där, du hör ju sig om du kollar den där. Jag säger inte annat än att Sverige har... Det är liksom... Jag börjar slurra lite. Jag har sett att kolla på TV och drucken där. Alltså att jag är lite slurrig va. Men jag säger inte annat än att... de har fel. Och sen börjar... Att liksom, vad är det ni tror? Att de liksom är... Det som blir fel på slutet är att jag spekulerar i deras liksom, anledningar till att göra så här mot den här killen. Och jag anklagar dem för att de necessary gjorde det för att de är rasister. Det vet ju inte jag. Jag vet ju necessary att de kunde lika gärna gjort det för att de ville vara elaka poliser. Eller vara otroligt klantiga eller vad sjutton som helst. Men det var ju dumt att spekulera om det. Och det var så, det där någonstans på slutet så är det någon som tar och filmar det där precis. Det är liksom sista när jag blir förbannad på det där. Och sen var det någon som filmade precis det. La ut det på YouTube och det hamnade i Aftonbladet. Och jag fick reda på det med en gång. Och så ja, det var ju synd. Så det var ju många som sa du Sieg Heil? Men jag förklarade med liksom, grannar och kompisar och på Rinkeby torg och alla hur det egentligen var att börja att den där, det var taget ur sitt samma att det var på slutet och att det var på spekulationer om varför de höll på och jäklades med den där killen hela eftermiddagen. Och det var ju korkat av mig att gå in på, jag vet ju inte vad de har för motivationer. Det kunde ju lika gärna vara att de ville vara elaka poliser. Men det hamnade naturligtvis på YouTube och i Aftonbladet. Ja, ja så då fick man men jag berättade, jag bor ju där, de vet ju att jag inte ogillar dem. Så det var ju lätt att förklara för de flesta och så här. Men jag, liksom, sen är den kanske så här, kommer Oliver så här.
långt senare. Och han har inte fått den här historien. Så vad gjorde du? Liksom, jag är jätteledsen på mig. Så man kan, alla blev väl inte riktigt informerade. Vi får se det. Den här tjejen Lisa som han lämnade in där. Hon känner väl inte mig. Och fick inte höra av mig hur det egentligen var liksom nästa dag. Så att säga. Så hon tror då att jag stod där och see-highlade och det där. Mm. Så att det var ju hemskt misslyckat. De missförstod ju det, blev jätteledsna. Så att jag har ju egentligen hetsat jag emot polisen. Jag var uppviglad emot... det var ju det som var... Och sen så gick det för långt och jag gjorde bort mig sin hälsa. Mm. Nu är det förklart. Åklagaren frågar. Ja, tack. När var det här, Dag? Det var... Jag tror att det var stunden till du hade ju där... Ja, jag har ett datum. Jag undrar om du vet när det var. Är det för att du har filmat själv som du ska kolla? Ja, visst. Jag filmade om liksom Rodney King. Då kollar vi det. Mm. Det blir jättebra. Mm. Och så... Då det är alltså... Nu ska vi se. Ja, det är min kompis. Vänta, där. Det är den 24 klockan 17. 24 vilken månad? Augusti, 24 augusti 2022 vid 17-tiden. Är det då som du står på balkongen och säger de här? Ja. Och du har ju förklarat lite vad du menar händer. Har jag förstått det rätt att polisen är där när du står och ropar så här på balkongen? Ja. Okej. Okay. Ser man det på filmen? Ja. Okej. Okay. Har de uniformer, en polis? Nej, de har en unmarked police car och är civilare. Ja, okej. Okay. Och du menar att de har stått där länge? Ja, de har varit där alldeles för länge. Vad håller de på med egentligen? Vad är det för någonting? Vad är det de utreder? Tror man... Liksom, de håller ju på där och ska liksom statuera några exempel och skämma ut honom så att de liksom ser hur duktiga liksom sånt där jävligt dåligt arbete. De står i vägen för busstrafiken. Har ju tagit den här stackars grejen. Tänk om han hade något viktigt att gå på. Liksom, till exempel plocka upp sin unge från dagis eller någonting. Och sitta där och kan inte ringa eller någonting. Hemskt. Jag tycker det verkar flyta på där utanför när man tittar på filmen. Men du menar att det är stopp? Vadå flyta på? Ja, du menar att det är stopp på vägen och ingen kan komma förbi? Är det så jag ska... De har ju två bilar där i vägen. Ja, okej. Och den på min tvärgata, här är Rinkeby stråket, har bilen där. Det är två filer och då tre olika bussar ska komma där. Okay. Det blir trafikstockningen att in och sen har de på min tvärgata in mot parkeringen så står de också. Okay. Ja, men då förstår jag. Men kan du berätta varför du säger de här sakerna? För att du gör Hitlerhälsning, är du överens med mig om det, att du gör så? Ja, jag gör den Hitlerhälsningen i raseri över att han blir behandlad så illa och allt dumt man hör på nyheterna om hur de ska göra mer jäkelska operation Rimfrost och skicka militären till Rinkeby för att göra slut på eländet bara för att de ska inte hetsa upp sig över någon lite marijuana. Okej, okay. Och hur tror du att de som står och tittar på här och filmar uppfattar det du gör? Hur jag tror... de hör vad jag säger. I den mån de hör det så hör de väl vad jag säger. Att jag kritiserar poliserna för att hålla honom där hela dagen. Du säger också, Sieg Heil, vi ska bränna alla jävla somalier och negrer. Nej, det säger jag inte. Det här landet har blivit ett fascistland. Okej. Okay. Men du menar att Hitler's favorite people has found their favorite person haven't there. Och de ska gå på de här och starta gängbråk och håller på med sin disturbing verksamhet som de kallar dem. Tussar gängen mot varandra, ställer till det. Dag, ja. Säger du så på filmen eller inte? Jag påstår jag gör att du säger det. Vadå, vad att du påstår? Säger Sieg Heil, vi ska bränna alla jävla... Jag säger att det här har blivit ett Sieg Heil-land.
Nej, men lyssna på frågan. Jag påstår i åtalet att du säger Sieg Heil, Sieg Heil, vi ska bränna alla jävla somalier och negrer. Bland annat säger du det. Ja, det är ett quote från mitt intryck av vad som i medierna, på tv, på radio, i tidningarna. Okej, men du säger det, men du menar att det är för att någon annan gör på ett sätt. Ja, jag kritiserar det. Okej, bra. Då så, jag har ingen mer fråga. Tack. Mm. Advokat Ari, varsågod. Ja, bara lite förtydligande. Du menar att det här visar bara en del av händelseförloppet, inte allt. Ja, visst. Ja. Och man hör ju att du säger i den här filmen, vem är det som är rasister? Jo, det är Sverige. Ja. Och vad menar du med Sverige då? Sverige har blivit alldeles tokiga. Så där var det inte när jag bodde, växte upp på 70-80-talet. Det fanns en del skinheads och sådär. Och man sa att jag gillade, men de flesta gillade sin pizza och sin kebab. Och var inte, nu har det blivit något fruktansvärt hets. Okej, men det är det du menar, att du citerar de som tycker så här? Ja, och till exempel SVT, och de bara väljer ut en massa och drar upp en massa grejer som någon gängmedlem har gjort. Och hela tiden rapporterar att någon gängmedlem har gjort. Alla möjliga brott, så citerar de och läser upp nyheterna. Det första jobb jag hade var pressfotograf, och jag skrev även i tidningen. Man kan välja sina nyheter, man behöver inte berätta. Det är liksom en complete crime blotter is never published. In states they have sometimes some small papers community have crime blotters. Not even they are going to complete. Om det har varit källarinbrott, om det har varit bilinbrott och så här. Det listas med liksom om det finns plats, så att säga. Och som de vinklar och liksom får allting att låta och skapar en opinion och en hets. Och alltså, om man åker in till stan och pratar med såna här svenska, jävla vad rasistiska de är, och man får höra... i Rinkeby där flyter blodet på gatorna och det ligger tarmar, ja, men alltså vad de snackar om det, öronen trillar ju av, och jag försöker förklara. Så jag höll på att jobba, jag slutade faktiskt med det där statistandet, för jag höll på att statista. Jag gjorde det i USA också, men jag blev en reklamfilmskådespelare. Jag lyckades få några stora reklamfilmer och så vidare. Men jag orkar inte med för de där statisterna där på, sitter där och surrar en massa skräp, och då börjar jag göra alltid, så förklarar jag, sa jag direkt med en gång, ja, jag bor i Rinkeby och det är jättebra, att man skulle slippa höra det. Nej, då tar det 5,5 minuter innan de sätter igång istället. Jag tror vi stannar där. Ja. Tack. Tack, då är förhöret slut.